Ja, en liten kurs där man använder 3D-skrivaren. Först går man till Flashforge hemsida, flashforge.com, och laddar ner ett program. Programmet som styr skrivaren heter Flashprint. Download och Creator Pro går man på. Och sen Software, Download Now. Och så väljer man sista versionen, Windows 64 ska det vara. Download. Kör eller öppna. Yes. Sen packar man upp det programmet och installerar precis som vanligt. Ja, nu är vi inne i programmet här. Så ser det ut. Och då öppnar man först en fil. Och ändå sen ska vara STL, en STL-fil, använder programmet. Så hamnar den här på plattan. Zoomar man in med mushjulet här. Man börjar med att rotera. Man brukar lägga den platta sidan neråt. Man klickar sig fram tills man hamnar rätt. Så. Och sen storleken då. Och det är i millimeter. Och det är viktigt att det blir rätt. Rätt storlek, annars får man göra om det. Jag brukar skriva in det största måttet. Största yttermåttet och ändra det. Sådär. Ja, så okej ut. Sen ska man lägga den på plattformen, on platform. Annars går det inte att skriva ut. Och här väljer man vilket munstycke man vill använda, höger eller vänster. Olika färg. Sen går man på print. Och PLA är plasten som vi använder mest. Support enable, raft enable. Sen väljer man vilken upplösning man vill ha. Den är föreställd på standard. Man kan välja low, då går det snabbare. Eller man high, alltså en bättre utskrift, så går det långsammare. Går åt lite mer material också. Infill är hur mycket material det är inuti figuren som man skriver ut. 15% är standard och det räcker gott och väl till allt som ska se rätt ut. Då får man en solid yta, men inuti så är det ganska mycket hålrum där för att spara material. Ska man göra något som ska hålla och använda, som i den här videon, så skriver jag ut en ratt som ska sitta på en skruv. Då kan man öka fill density en del för att få den starkare då. Men ja, ska det se rätt ut så 15%, det är helt okej. Oftast brukar det stå på de filer man laddar ner från nätet hur mycket infill man ska ha. Temperaturen är viktig och man ställer in två saker. Dels temperaturen på plasten som kommer ut, extruder, och sen plattformen, plattan som är under. Och det brukar stå på rullarna man köper vad de rekommenderar. Vi kör med 210 i extruden och 70 på plattan, och det har funkat bra hittills. Supports behöver man ha, alltså stöd, när man skriver ut något där saker hänger i luften, kan man säga. Så att du ska skriva ut ett bord med benen neråt, då hänger bordskivan i luft och då behöver du supports, alltså stöd under. Brukar använda autosupport. Sen när man klar då, skriva ut. Trycker OK och sparar på SD-kortet. Så räknar programmet ut. Och så här kommer det se ut då, utskrivet. Kan man se här lager för lager hur det ser ut, och det är tomt i mitten, alltså det är hål. Hålrum i mitten och support.
Man sätter på skrivaren bakom. Bak till där sladden går in. Och ska man kolla så att filamentet, plasten, inte är trasslig. Sen trycker man i SD-kortet bakom displayen där. Och väljer print from SD. Sen letar man upp filen och klickar OK. Så börjar den skriva ut. Då står det där värmen och hur många procenten har skrivit ut. Vad gäller maskinen så är ställt in nu. Så allt är kalibrerat. Så rör inte några rattar eller något sånt här på själva apparaten. Utan alla ändringar som behöver göras, de kan göras i Flashprint-programmet. Ja, sen ska man försöka få loss grejerna från plattan också. Och då använder vi de här målarknivarna. Och det är också bra om det är lite, om plattan är lite varm fortfarande. Inte 70 grader, men kanske 50 eller 40. Sen kan man skrapa ren plattan från allt då. Kommer man tillbaka och plattan har svalnat helt så kan man välja preheat för att värma upp den lite grann. Då går det lättare att få loss än det man har skrivit ut.